nickar in den. Alamari. Och här är Bergström! 1-1! Alamari. Spelare redan i detta Mjällby. Persson med det här kastet då. Och den studsar lite lurigt. Bergström avslutet! Och det är mål! Det är Jakob Bergström som ger Mjällby ledningen i... Ja. Herman Johansson, som ni ser springandes in i straffområdet här. Hodzic skjuter! En bra räddning och på returen! Då sitter den för Mjällby. Det är Jakob Bergström. 2-0. Bergström mot Moro. I mitten finns flera alternativ. Löfqvist för Bergström. Och då kommer 3-0 för Mjällby. Watson. Och Joel Nilsson skickar in den där och där sitter 1-0. Och det är Jakob Bergström. Flera att sikta på nu i straffområdet. Här finns Haugan och så bollen upp på armen. Men fortsätt spela och bollen, var är den? Den är i mål. Den hamnar i mål och det är 2-0. För Löfqvist. Blomqvist håller kvar också. När den där bollen når Hodzic. Och här kommer Jakob Bergström. Och det är 4-0 till Mjällby. Där är det Bergström som är på och Nick Way. Och Bergström! 2-0 till Mjällby när Elfsborgs försvaret inte alls får... Nilsson får vrida runt, in med bollen i högen och spelar igen. Det är studsar och far och den ligger löst och den är i mål till slut! Den är i mål till slut! Blomqvist. Hodzic på djupet. Mot bortre och här är han ju! Här är han ju, Jakob Bergström! Från nästan ingenstans. Han flyttar. Och hamnar Kralj på efterkälken. Och här kommer Joel Nilsson. Och här är en bra chans för Mjällby. Joel Nilsson ska han avsluta. Och han gör det. Returen. Bergström i mål! Bergström i mål! Och nu är flaggan inte uppe. Och nu kommer... Gustafsson igen. Tillbaka mot Nilsson med inlägget. Rakt på Amior. Ny chans för Nilsson och då är det kvitterat. Jakob Bergström gör mål igen för Mjällby. Ja då, ett Mjällby som letar efter möjligheter. Fint kommer den där. Mm, och jätteräddning från Noring, men returen till Jakob Bergström som gör sitt andra mål för matchen. Offside tycker flera Falkenberg-spelare. Är det bra? Får vi se här då. Nilsson, kan han lyfta in det? Det finns många Mjällby-spelare i straffområdet. Nilsson, det var... den är underbart bra! Spelad till 1-0 för Mjällby. 1-0 för Mjällby. Med den där nicken. Här då kan det bli någonting för Jakob Bergström. Jakob Bergström är ett friläge. Isak Pettersson missar den bollen och Jakob Bergström kan rulla in. 2-0 för Mjällby i den 90:e matchminuten. Bergström, Jakob får den där bollen. Håller den, han är stark och kommer att avsluta. Han gör mål faktiskt. Han kvitterar för Mjällby, Jakob Bergström. 2-2. Den här frisparken. Hela gänget uppe. Här kommer bollen in då mot första stolpen och där finns Moses och Gåborg. Och Jakob Bergström sätter kvitteringen till slut för Mjällby. Skulle även kunna vara som en av de tre anfallarna där framme också. Här har vi honom nu, Löfqvist som in med den här mot Bergström. 1-0 för Mjällby! 1-0 för Mjällby, Jakob Bergström efter... Halmstad samlar sig ganska snabbt. Här är Bergström ändå med möjlighet. Ja, titta! Det är Jakob Bergström med sitt sjunde mål! Och så skickligt han gör det! På väg framåt. Här är ett jätteläge för Bergström. Bergström gör 2-1 för Mjällby. Han gör mål för tredje matchen i rad. Han är glad.
Gustafsson tycker jag. Springer mycket, stänger ytor. Och är där och tacklar. Nu kommer Bergström. Bergström tar sig loss. Och här har vi ett mål. Oj! Ja! Där kommer den, Patrik, som vi har väntat på i... Snabb frispark där, Sverrisson. Hittar! Ja, det är mål. Det är Bergström. Och det är väldigt på... Det är Bergström. Utmanar Nenanovski. Nenanovski tappar fästet. Bergström kan gå själv. Han går in mot Nilsson och han hittar det bort. Han hittar ett mål där.